n'est plus dans le moment où on va détruire la statue de Lénine, mais plutôt le moment où on va réfléchir. Lénine, après tout, est-ce que c'était pas quand même quelque chose d'important, etc. In October 1917, the Bolsheviks, led by Vladimir Lenin, seized power and set out to build the most equitable society on Earth. Before long, other countries followed Russia's example, but so far, the recipe for universal happiness remains elusive. People are still searching to this day. Le renversement du capitalisme, ce n'est pas une affaire aisée. À la révolution, n'est pas un dîner de gala. Une nouvelle révolution, c'est pas tout de suite. Can we even remember the events of a century ago? And if so, why is that? We went out in search of people who view Russia's 1917 revolution as a global event. Jag lever i en värld med otroliga ojämlikheter och förfärligt liv för de flesta människor på jorden. Är det rimligt? Är det rättvist? Och varför är det på det viset? Lasse Dieding is both a committed communist and a millionaire. He's from the Swedish town of Varberg, where he's a local celebrity. Investerar här. Jag har bott här hela mitt liv. Jag är uppvuxen i den här stan. Jag har egentligen aldrig flyttat utanför gatorna här. Pengar är nog den största drogen av alla. Det är starkare än alkohol och knark och allting. Alla människor jag känner som är rika, det enda de eftersträvar är att få mer och mer pengar och så. Och sån var jag också. Men jag har lärt mig att om man delar med sig och ger med sig, då får man ännu mer tillbaka på alla sätt. Och då blir man rik på ett annat sätt. Det finns möjlighet att skapa ett samhälle där alla kan ha det riktigt bra. Jag är helt säker på det. Here I have something interesting. Yes, here comes Lenin. Finally. We take him out. Totally undressing. So, the special with all these, they are, you have never seen, they all have books. Jag brukar säga att jag bidrar till folkbildningen om Lenin i alla fall. Man kan tycka vad man vill om Lenin. Jag delar ut ett Leninpris en gång om året. Jag har ju Andersson, jättekänd, internationellt känd filmskapare. Han tycker att det är det finaste priset han har fått för att han får det för någon intellektuell prestation. De som vi har gett priset, det är ju sådana som under lång tid har jobbat mot makten under 30-40 år. This prize has been so discussed here in Sweden, and it has the Swedish Academy, they give out the Nobel Prize. They were furious when we invented this prize, so it is Lenin, and you can see that he's made in China. He's a little more Chinese than Russian in this. Yeah. Och det är någonting som, alltså ryssar som kommer hit som är äldre, man tror kanske att de hatar kommunismen eller så. Det är aldrig så. De brukar alltid, särskilt när de blir fulla, så börjar de gråta när de ser Lenin och minns när de var med i pionjärerna och älskade det där. Så, va? Så att... Come on, let me show you my hotel. Thank you.
Sen Sovjetunionen bröt ihop så har det ju skenat med olikheterna mellan människor. Och det kan inte hålla. Jag tror aldrig att en revolution kommer att se ut på likadant sätt igen. Alltså, vi vet aldrig hur, vilka former det tar sig. Alltså, jag vet bara att det kommer att hända på olika sätt att samhället från en dag till en annan plötsligt förändras. Men hur det kommer att se ut, det vet vi ingenting om. Vi har ju en förmåga att tro att det ska se ut som det gjorde förra gången. Even in a country as wealthy as Sweden, a true revolutionary's work never ends. And, as always, his most loyal comrade in arms is his wife. Vi har levt ihop sedan 1984. Och vi har gått igenom väldigt mycket tillsammans. Och jag har väl förstått att Lasse är en väldigt extraordinär person. Och många undrar, hur står du ut med att leva med Lasse? Det händer alltid något i Lasses liv. Så att, alltid något nytt, alltid nya idéer, alltid udda idéer. Men han genomför dem också och ofta blir det väldigt bra. Jo, vi ska åka upp till Oslo och vi ska träffa Paul Steigen. Han är så engagerad, så duktig, har så mycket energi, skriver mycket, ja, han har som en ork. Och sen så ska Lasse och Paul även diskutera en nättidning, en politisk nättidning som Lasse kanske ska vara med och också bli engagerad i. Så har du funderat på att ge honom det här Leninpriset? Egentligen inte eftersom han är norrman, men jag har ju hittills bara gett det till svenska. Men annars skulle han vara... Ja, det kanske är en god idé att börja sprida det här priset internationellt. För det är det som så att vi har tömt ut de svenskarna. Så att det är... Benvenuto! Ciao caro! Tutto bene? Å skape en revolusjon, så må du skape en opinion. For at den opinionen skal bli til noe, så må du organisere et revolusjonært parti som kan lede denne revolusjonen. Men altså, det begynner med opinion. Det aller første. Så derfor var han, den oppgaven han stilte, det var jo å skape en allrussisk avis, altså Pravda. Det var det instrumentet som skulle brukes til å få til denne revolusjonen. I love these hats. I'm going bald, so so I usually wear something on my head. So I'm not too proud of my hairline. Unfortunately, I'm not a Lenin impersonator. So. Artur Chandrovsky is a cartoonist, reporter, and compositor for Gothenburg's newspaper, The Proletarian. It's the Swedish Communist Party's main mouthpiece. Well, as a communist, as a Marxist-Leninist, of course, I believe in the revolution, and I don't think that parliamentary democracy, bourgeois democracy alone can be the means of creating a good society which benefits all. Kan du köra... Statyr, eller? Ja, det finns redan. Så vi tar det, sådana grejerna. Dessa ska vi ta också. Nästa arbetartidning. Enda tidningen den vanliga arbetande människor, vanliga människor från förorten och vanliga människor helt enkelt i Sverige får komma till tals. Vi kan läsa om kamp mot orättvisor, kamp mot nedskärningar och kamp mot USA-imperialismen. NATO, det är ingen fredsorganisation. Det är en krigsallians som är till för att bevara den USA-ledda makt och världsordning som skapar fattigdom, krig och flyktingkatastrofer. By revolution, it does not necessarily mean
storming the Winter Palace and bayonets on and stabbing all the bourgeoisie and capitalists to death. Of course not. Revolution simply means that one class takes over the power in society from another. Socialism has not been constructed in Sweden. Although we've had a very strong welfare state, of course, that alone does not make socialism. The means of production have always been in private hands in Sweden. Alla som har privilegier kommer alltid att försvara dem med näbbar och klor. Det är jag helt övertygad, för jag vet att jag är lika stor egoist som alla andra. Men jag kan ju se att det behövs någonting som är större än min egoism. Om egoismen skulle styra världen, det är ju rätt självklart att det går åt helvete. Lenin ist die Attraktion. Deshalb kommen die Leute, die Besucher aus aller Welt hierher, um Lenin zu sehen. Den haben sie noch nie gesehen. Und die Könige und Kaiser, die sehen sie überall, auf den Straßen, auf den Plätzen. Aber Lenin nicht. Après une longue période disparition de la Révolution d'Octobre, de Lénine et de l'idée communiste, je pense que quelque chose va trouver un nouveau chemin. Ce ne sera pas la répétition, ce sera un nouveau chemin. Les aventures de la tête de Lénine vont continuer.